Att vinkla det som att jag har gjort allting, allt jag har gjort 100% av tiden är att varit en strateg. Sen så måste jag säga, jag sticker inte under stolen med att jag har spelat spelet. Ja, runt är det omkring. Något som överraskar det här? Ja, men det är det. Alltså... Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Robinson Christmas Exclusive. Oj, oj, oj. Och med mig vid min sida, kaptenen av Arktis. Vi pratar pepparkakskungen, Ulf Ström. Jag har saknat det, ge mig en kraft. Och vet du vad, Malin? Här sitter jag med en vänstra knätofs. Ångvälten av Malackasundet. Jag älskar den. Skincare-direktören. Ja. Det förpliktigar. Det gör det. Valentino Demina. Och vet ni vad? Ultra-äventyrslöpan får man inte glömma. Och med oss tillsammans i soffan har vi det vänstra höghuset. Jajamän. Vi pratar kungarna av tupparna. Titeln som Valle ville få men fick inte. Ingen mindre än Alexander Strandberg. Ge mig en kram också. Kul att ha det här. Tack. Nej, det är sagt, hörde ni? Det drar ju ihop sig till juletider. Jajamän. Ja. Jag har ju sett att det julbakas otroligt mycket hemma hos familjen Strandberg. Jag älskar dig och dina gymsöner. Ja. Och vet du vad? Det är inte bara hemma hos familjen Strandberg tillbaka, utan också hos familjen Ström. Mm. Och nu skulle jag vilja ta fram här. Ja. Sitt kvar. Vi sitter kvar. Jag har 5 pepparkakor på den tallrik. Mm. Här, är det här tuppen? Nu får du hålla det. jag vet att det är svårt. Men det finns 5 pepparkakor på denna tallrik. Ja, det här är en jävla tävling. Det är 3 grisar och det är 2 bockar. Mm. Ja. Nu ska ni få plocka en. Och det här tror jag är lite intressant för också tittarna att se. Vad väljer ni? Jag vet vad jag väljer. Aha. Ja. Gris eller bock? Okej. Okay. Jag vet vad jag kommer att plocka. Ja. Jag vet också. Direkt när du sträckte fram fatet så... Så visste du? Så visste jag direkt. Okej. Okay. Ja, men då är du den som börjar. Ja. Du tar grisen. Jajamän. Och det sjuka var att jag var ju redan på väg att ta den här, så jag tänker att jag kan inte backa. Smakar. Du tog den som var störst. Nej, jag tar grisen. Utan att tveka. Tack. Det här är en riktig hembakad pepparkaka. Wow, vad god den var. Ja. Så att nu ska vi kika på Robinson. Mm. Ja. Nu kör vi. Ja. Tryck på. Ja. Grattis Helene. Att Helene har 2 immuniteter är ju verkligen inte bra. Men vem det känns bra. Mm. Det betyder att jag för en gångs skull faktiskt kan få påverka ett öråd. Det sticker lite i ögonen hos mina polare där borta. Ja, det är ju bara jobbigt för dem. Oj, Bob Marley. Det är bra låt. Don't worry. Kom igen alltså. Buy the thing, buy everything. Bättre sådana. Det här gick inte riktigt som planerat. Han står där och puttrar på sin bokstav. Jag har väldigt svårt för Helene. Först och främst för det hon gjorde. Men en sak som vi bara ska reda ut här en gång för alla för svenska folket. Ja. Det är följande. Martin Larsson bjöd alla på kaffe off cam. Alla fick en klunk kaffe av Martin Larsson. Och produktionen gör det här så jävla bra. För de äger produktionen. De ska göra så här. Mm. Man får inte ta ifrån dem det. Mm. För det är ändå de som har gett oss möjligheten att göra det här. Absolut. Men Martin framstår som att han bara sitter och smuttar på sin tid. Lavazza kaffe själv. Och han har fått mycket skit för det. Ja. Så att nu vet ni. Sluta hata. Jag tycker att hennes fasad är riktigt läskig. Alltså det är skönt att vara tillbaka. Och men kul att se er. Jag har ju liksom inga onda känslor. För att man kan inte komma tillbaka och vara så här glad när man blivit utröstad 2 gånger. Det är väl då man ska vara glad. Vart tror du kommer hända, Bella?
Jag tror att hon vill ha ut Värmland istället för Alex. Tror du utan det? Jag tror 100%. Det värsta som kan hända är att hon traskar raka vägen in i finalveckan. För då vinner hon. Hon kommer äta och slita av huvudet på alla där inne. Nu måste vi tänka om det här. Hanna, har du någon masterplan för hur vi, hur någon av er två ska få Helens immunitet eller? Jag bara prata med henne och se hur hon tänker. Ja. Och sen, jag kommer säga att hon ska inte dig bara. För att det var mitt fel att vi röstade ut henne. Och du ville ha kvar henne. Ja, sannolikheten ökar kanske till mig. Jag har liksom verkligen inte varit och slickat hennes arsle där. Utan jag är bara uppriktig och ärlig med henne ofta. Eller så här, och jag vågar ut ifrån till henne. Mm. Jag vet inte, jag tror att... Jag tror att det här snacket med att man inte ska sitta på två immuniteter. Det är inte ofta man får se Bella så här i ett sånt här seriöst mode. Nej. Nu är hon liksom, det finns en... Det är sant. Förstår du? Intressant iakttagelse, för att hon är ju ofta den som tar ut svängarna hela tiden. Ja. Det är så. Men här verkar det kommer, nu kommer det från hjärtat. Hon tar ju ut svängarna. Hon vet att bjussa på sig själv. Ja. Så. Men vi har en seriös tjej här. Ja. Men man pluggar till sjökapten nu för fan nere på Chalmers. Jag vet ju vad det innebär. Det är ju min bakgrund. Men sen får man det är inget man skämtar om. Alltså. Nej. Hon är skitbright. Alltså, ja. Och hon är verkligen det. Hon har ett extremt, jag har sagt tidigare när jag var här, ett extremt djup. Så det är verkligen två sidor. Ja. Så... Okej, men om hon nu skulle sitta med de två, vilket är en möjlighet, vem tar vi? Då kommer hon rösta en del. Rakt på sak. Han är också snorfarlig alltså. Han är sin jävla snackpåse alltså. Alltså det är så här... Han är krösa Maja på riktigt med söt. Han är gullig liksom, men det... Ja, alltså jag upplevde ofta alltså när vi inför öråd skulle prata ihop oss, så hade vi en plan. Men att Andreas, han kunde känna en enorm osäkerhet i det. Och jag tror att det är det de menar på att han gick runt och pratade. För att även om vi hade bestämt någonting, så ju mer det närmar sig så kom hans osäkerhet. Och så kom han och ville prata. Och så kanske var någon annan som hörde. Alltså det fanns inte... Nej. Och det var det tror jag som var lite rädslan här. Liksom, att, det är ju farligt att det är att lite... man bränner hela överenskommelsen. För det räcker med att yppa ett ord och sen så kan ju en strategi, det har vi ju sett över tid. Liksom. Du kan ha en plan och en A och en B och en C-plan, men så händer det någonting och så kastas allt omkull. Liksom. Jag betraktar Andreas som en känslomänniska av format. Ja. Alltså. Ja. Han är känslostyrd. Från, i botten finns ett varmt hjärta. Oj! Ja. Alltså, och det är det här... Men ibland så liksom... Då snubblar det över och blir inte riktigt bra. Mm. Mm. Och det är det här jag, som jag snappar upp. Jag kom Andreas supernära och även än idag. Så, och det är det här jag har sett. Exakt det här. Jag sitter, man kollar in i hans ögon. Så är det här är en känslomänniska av rang. Ja. Det finns ingenting ont i den här killen. Nej. Däremot så finns det en liten och osäker kille där inne. Mm. Så, som ofta hos de flesta. Jo. Så. Och när han tar över, då blir det så här... Och lite fnittrigt och så. Men... Ni där hemma som hatar på Andreas, in på Andreas Värmland och ge han lite kärlek. Så, han har fått ta mycket skit. Så, och han behöver inte det. Alltså man får inte glömma bort att vi är också människor bakom allt det här. Ja. Så, och här har vi absolut en individ som inte behöver mera. Han behöver kärlek. Ja. Därför att han har ju bara kärlek. Mm. Själv. Så tänk på det liksom. Att vi... Alla är så jävla sugna på att ta sig till en finalvecka nu. Så jag tror folk går över lika. Alltså, för att rädda sitt eget skinn. Och nu får man fan sluta och tänka på en jävla. Ja, liksom. Nej, nu är det var ju samma som förra veckan med Homa. Liksom. Vi är klart man hade velat ha kvar den. Men det är liksom... Vi måste tänka den bästa liksom måste ge ut. Och då är Andreas tycker jag. När Värmland säger det med Judas så tänker jag att han kanske ska lägga sin röst på mig. Prata ihop sig med tjejerna. Jag vet att Helen, 110% så kommer hon lägga sin röst på mig. Det kan jag betta vilka pengar som helst på liksom. Mitt hopp står ju till att Helen kommer ge bort sin immunitet till någon.
Då kan vi skicka henne. Alltså jag känner för Andreas också som jag fan. Jag känner jättestarkt för honom, men sen är det också att Andreas är den som är farligast. Ja, han har vunnit fler tävlingar. Ja, liksom. Och där framme och liksom, det kommer mycket springa och exakt. Balans och han är livsfarlig liksom. Ja. Många fulspelar just nu och man märker att det är nära finalveckan. Bara vi håller ihop, sen försöker vi få med kanske Chris och Ello. För jag tror Chris är jävligt orolig att Ello ska ryka. Ja. Och då om vi ger liksom en öppen hand att Ello blir kvar, ja, då kommer de exakt. Direkt gå med på oss, ja. Men det är en del av skärmen och tävlingen tycker jag, så att fortsätt köra på, säger jag bara. Mycket positivitet på Martin Larsson, känn liksom på han, fan vad kul alltså, det är så jävla bra, eller hur? Han sa en riktig strateg alltså, Larsson. Bästa natten på hela Robinson. Varför att jag låg nära dig, Alex? Trygghet. Ja, bra. Det är fin. Det är fin. Jag vet inte vad Alexander har gjort med killarna, men han har förtrollat dem på något sätt här. Och alla håller honom så tätt om ryggen så det är nästan läskigt. Om jag hade all makt, då hade jag skickat ut Alexander. Att vinkla det som att jag har gjort allting, allt jag har gjort 100% av tiden när jag har varit en strateg. Eller en jävla trollkarl. Ja, det är ju bara, alltså... Ja. Det stämmer ju liksom inte. Så, alltså, det gör inte det. Tro mig, jag vet inte. Sen så måste jag säga, jag sticker inte under stolen med att jag har spelat spelet. För det har jag gjort sedan dag ett. Ja. Jag har försökt att leverera i tävlingarna. Och varenda öråd så har jag haft en strategi för att hålla mig själv kvar. Sen får man inte glömma att det här är Sandras känsla. Där och då, under hunger, stress, rädsla. Man får inte glömma det. Man får inte glömma det. Det är en stresssituation. Alla är utsvultna. Blodsockret är nere på noll. Ja. Alltså, det finns ingen tolerans. Man får inte glömma det. Hon är livrädd. Det går ju ut på att svälta ut det här gänget så att det här äkta kommer fram. Absolut. Alex är hjärnan bakom allt, tror jag. Alltså han är datorn och killarna är ingenjörerna. Lite så känns det, och de jobbar på ett kärnkraftverk. Utan datorn så bara pff, kommer det bli missvisningar och skiten kommer att explodera liksom. Ja, han är schysst, han är nice, god kille. Men han är väldigt så här, oh, han är en unge med båda händerna i smeten. Han är lite småkänd och de andra är 12-åriga grabbar i ett fotbollslag. 100%. Ingen kan ta några beslut utan att gå till Alex först. Ja, det är skitbra. Alltså han är stora tuppen i hönskålen. Och de andra killarna är små kycklingar som springer efter liksom Alex. Och bara, Alex. Andreas har fan gått blivit kristen och byggt ett kapell. Det säger mycket. Han var inte ens kristen innan. Och Alex har konverterat Andreas till att bli kristen. Jag och Sandra vill få ut Alex först för att han är in och styr och liksom manipulerar dem. Hon säger det själv, Bella. Jag tror att det är så här. Det är hennes bild. Hon har all rätt att ha den själv. Men det är fortfarande det är hennes bild. Det är hennes så, bild. Och är det så glad att hon och just det här att jag har manipulerat. Ni får tro det om det är så. Jag vet sanningen och det räcker för mig. Alltså så. Jag har ingenting mer att bevisa liksom. Nej. Så. Hemma kommer det inte bli så mycket kokos. Typ prova en gul så. Jag vill också prova en gul. Eller vi öppnar den först och ser om den är bra. Men, jag fjäskar inte för helgen. Jag är den som fjäskar minst för helgen. I'm gonna show you the power. Jaha, man gör på den änden. Jag vet göra på den änden nu. Eller så här, jag har levlat i min kokosgrej. Jag ser. Jag är faktiskt inte här längre med respekt mot mig. Fan vad gör det? Alltså jag har blivit fucking bra på att hugga kokosnötter. Uh-huh. Sen är jag lite kakakakakakaka. Så att, ja. Men jag försöker vara respektfull mot the queen. Vem kommer du att rösta på? Jag vet inte. Två i minuteter och man är the queen. Det är kul och intressant att höra. Hon har så jävla rätt i det. Ja. Just nu är Helene the queen. Ja, verkligen. För att han är väl större hot än Alex? Inte säker. Tror du inte? Nej. Det är väl kanske bra att rösta på samma kille, tänker jag. Ja.
Jag pratar med Helena om att rösta på Värmland för jag vill höra lite hur hennes tankar går. Det finns ju flera grabbar som också verkligen vill vinna och dra liksom det kortet. Så jag försöker bara låta så neutral, diplomatisk som jag kan med Helena. Jag tror att killarna kommer ta antingen mig eller Sandra idag. Jag tror inte att de kommer, inte för att vara sån, men killarna är ju större hot mot varandra. Vi får ju se vad som händer med det. För jag och Sandra har ju svikit till igen. Så inte så fucking konstigt om hon inte litar på oss kacklackor. Det är bara att soffa insikt finns. Mm-hmm. Det är bra. Ja, fast LO kommer de ju inte ta. Varför inte? Han är ju typ ganska sävlig och nice. Mm. Och jag tror, vem tror du att de tar av mig, Sandra? Alltså jag vill rätt faktiskt. Jag tror de tar mig. För på ett sätt är Sandra typ lite mer bundis med dem. Nej men alltså det blir jättekonstigt om de inte förstår vilka som är det faktiska hotet. Men det känns typ som de tänker så. Nej men och nu fattar jag ju, jag har ju ändå visat nu att jag är ganska envis och har pannben och kan vinna tävlingar. Du är bäst. Men jag tycker att Helena är så fucking savage, hon bara slaktar alla. Jag ska ju bestämma vem jag ska ge min examinitet till också. Ja. Det har jag inte heller gjort. Jag kanske ska göra som jag gjorde på röstduellen. När jag stod så här, jag bara, Martin, ja. Du får inte. Och någonstans tror jag att alla här är avundsjuka på Helena för att hon är en sån fucking djur. Jag har också varit som henne, hon är inte djur. Hon hade kunnat sluta med halspulsådan om hon så ville. Jag känner mig smutsig idag. Jag håller på att ta oärliga beslut. Jag gillar det inte. Jag råkade knäcka nyckelbenet på en kille på förskolan. Va? Jag har inte gjort något löfte till någon. Men jag kommer ju att knivhugga Helena i ryggen även om vi inte är vänner. Så känns det ändå fult som fan alltså. Nej men vi stod i pulkabackskön och så gick han före. Och så tyckte jag att det var inte så snabbt så jag råkade putta lite löst. Då flög jag med huvudet före ner för den här isbacken och knäckte nyckelbenet. Wow! Så grejen är att jag har ont i hela magen alltså. Det är bara ren ångest. Det var bra att man klippte ihop det. Ta-ta. Ta-ta. Ja, de är jätteduktiga. Pakterna just nu är väldigt oklara. Jag tror att det är jag, Bella, Helene är själv. Och sen är det Kristoffer och Ello. Men jag tror att de hänger ihop med Andreas, Martin, Alex. Så jag tror nästan det är grabbarna mot mig och Bella, men det är svårt att se att de skulle hugga oss i ryggen, men de gjorde ju det mot Homa John, så. Bra analys! Så det finns en möjlighet att om hon ger sin immunitet till mig, att jag måste göra this is Sparta på Helen. Så ja, det kommer kännas snuskigt, men Robinson är snuskigt på många sätt. Mm. Det är slutet. Nu är det liksom blod på gatan. Okej. Det här är ju fantastiskt kul och spännande att se. Ja. Otroligt. Även för dig och mig som inte var med. Så, för dig så måste det ju vara något helt sanslöst. Ja, det är det. Och höra hur allt snacket har gått runt omkring. Är det något som överraskar det här? Ja, men det är det. Alltså, en del är det. För min bild när vi var där, det var att vi var enade hela gänget liksom. Ja, men är du med att vi hade en vattentät plan? Det var min bild och anledningen var det var just att spela ut den här immunitetsförgöraren på Helene. För det är lite som precis som Bella säger att ja, men hon säger att hon är ett djur, men hon är extremt farlig i alla tävlingar. Det visar hon vinner. Så att, hon slogs ner, reste sig upp. Hon blev starkare för varje gång. Alltså hon är en extremt värdig vinnare. Där håller jag inte med Lars när han säger att hon inte är en värdig vinnare för att hon har blivit utröstad så många gånger. Ja. Men hon har ju spelat spelet hela vägen och tagit sig tillbaka varje gång. Ja. Så om det är, hon är minst lika värdig som alla andra där. 100%. Jag tror inte att det är egentligen kanske någon som hade pallat med att göra den resan som hon har gjort. Nej. Så. Men min bild är att vi var alla på stranden var enade om att om hon kommer ge bort den här immuniteten, ja, då kommer vi att skicka ut henne. Mm. Punkt slut. Och sen så var det ju såklart att men kommer hon inte ge bort den och hur man ska tänka kring det, men vi var nog rätt säkra på att hon kommer att ge bort den, för varför ska man sitta med två immuniteter själv? Ja. Så. Alltså verkligen. Men alltså, det fanns å andra sidan ingen
större skillnad att ge den till någon i och med att det är one, alltså every man for himself just nu. Mm. Typ. Ja. Jajamän. Det är sista rådet. Ja. Sitt fast vid det och sen plöj igenom finalveckan. Mm. Så resonerar jag i alla fall. Men samtidigt så är det ju så, har du två immuniteter och du vet att det är finalvecka, det är sista rådet, sen är det finalvecka. Ja. Då vill jag ju bort min immunitet kanske till någon som jag vet att jag kan, vilket det kan typ inte fanns med. För henne. Så att det smartaste... Nej, exakt. Enligt... För hon hade redan vunnit över alla oss. Men så här alltså. Hoppas ni tyckte det här var kul. Ja. Kommentera vem ni tror att Helene kommer ge bort sin immunitet till, eller om hon kommer behålla den själv. Vill ni att vi kör kvällens öråd och vi släpper den redan ikväll? Kommentera här nere då, så levererar vi. Mm. Alexander Strandberg 79, länkat här nere. Captain Ulf. Valentino de Mina. Allt är länkat här nere, men kommentera vem ni tror. Likea videon om ni vill ha örådet ikväll. Då får ni örådet ikväll av oss. Vi kommer då att levererar vi. Då levererar vi. Mm. Ja. Kärlek!